ska vi njuta vägen? Jag ska visa dig något. Varje sommar under de första 20 åren av mitt liv så bodde vi här. Vi var 10 syskon. Ja, det vet du kanske. Borde folk här nu också? Nej, inte i sommar. Jag går och tar mitt dopp om du inte har något emot det. Vi har ju gott om tid. Ja, visst gör du det. Smultronstället. Det är möjligt att jag blev lite sentimental. Det kan ju hända att jag blev lite trött och kände mig en aning vemodig. Det är inte otroligt att jag kom att tänka på ett eller annat som varit förknippat med barndomens lekplatser. Jag vet inte hur det inträffade, men dagens klara verklighet gled över i minnets ännu klarare bilder som steg framför mitt öga med styrkan av ett verkligt skeende. Sara, det är din kusin Isa. Ja, jag har blivit lite gammal förstås, så jag är mig inte särskilt lik. Men du har inte ändrat dig det allra minsta. God morgon, söta kusin. Vad har du för dig? Plockar smultron, ser du väl? Din dummer. Vem ska hungnas med dessa smakliga bär? Plockade i morgonväkten av en julig ung kvinna. Äsch, du vet mycket väl att farbrorna har namnsdag idag. Jag har glömt göra ordning någon present åt honom. Får han en korv med smultron istället blir väl fint så räcker. Jag ska hjälpa dig. Sigrid och Charlotta har sitt en bonad. Och Angelica har bakat en tårta. Och Anna har målat en riktigt snygg tavla. Och Kristina och Birgitta har skrivit en sång som de ska sjunga för honom. Det var det bästa eftersom farbrorna är stendöv. Han kommer att bli hemskt glad och du är dum. Och du har en förbålt söt nacke. Vet att du inte får göra så där. Vem har sagt det? Det har jag sagt. Dessutom är du en ovanligt odräglig liten herre som tror att han är något. Jag är din kusin och du är förtjust i mig. I dig? Kom hit, ska jag kyssa dig på munnen. Om inte du håller i skinnet så ska jag tala om för Isak att du försöker kyssa mig vid alla tillfällen. Lille Isak, honom klår väl jag med en armen bakbund. Isak och jag är hemligt förlovade, det vet du mycket väl. Ja, den förlovningen är så hemlig så hela huset vet om. Kan vi inte hjälpa tvillingarna sprang och babbla om alltihop? När ska ni gifta er då? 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 Jag ska tala om för dig att av er fyra bröder så vet jag inte vem som är minst högfärdig. Men jag tror att det är Isak. Han är i alla fall snällast. Och du är elakast, odrägligast, dummast, fånigast, löjligast, stroppigast. Jag vet inte vad jag ska hitta på. Hör, håll nu med om att du är lite svag för mig. Och så röker du cigarr så det luktar. Det är väl en manlig lukt bara. Dessutom säger tvillingarna, som vet det mesta, att du har haft ganska fula saker för dig med äldsta flickan Berglund. Och hon är inte någon riktigt fin flicka, säger tvillingarna. Jag tror dem, för jag tycker precis detsamma. Och du blir söt när du är så där röd i ansiktet.
Nu måste du kyssa mig. Jag står inte ut längre. Jag är alldeles för bolt kär i dig när jag riktigt tänker efter. Säger du bara? Nej. Säg tvillingarna att du är alldeles galen efter flickor. Du är så snäll mot mig, verkligen älskar mig. Åh, jag är ledsen. Åh, du har gjort mig illa. Du har gjort mig till en dålig kvinna. Åtminstone nästan. Gå din väg, jag vill aldrig se dig mera. Åtminstone inte före frukost. Och jag måste skynda mig. Hjälp mig plocka upp smultronen. Och titta, nu har jag fått en fläck på förklädet också.